är jag som är skogsharen Per. Jag är en rättvis person. Vill du ha något av mitt ska jag ha något av ditt. Man måste vara kvitt. Tycker jag som är skogsharen Per. Jag är en rättvis person. Vill du ha något av mitt ska jag ha något av ditt. Man måste vara kvitt. Jag är godismiljonär. När du kommer på mitt kalas med födelsedagspresenter, då får du smaka på mitt ägg. Jag är alldeles för upprörd för att kalasa, skrockade kalkonen. Räven har ruvat bort hönans alla kycklingar och tänker ha dem till middag. Det är sånt förfärligt rabalder i ladugården. Skogsharen gick till hönshuset. Där var det ett förfärligt kacklande. Vill du komma på mitt födelsedagskalas? Så dumt att fråga, kacklade hönan. Så dumt, inte kan jag gå på kalas samma dag som räven tänker äta upp mina stackars kycklingar. Nej. Skogsharen gick till kossan istället. Välkommen, fru ko, till mitt trevliga födelsedagskalas. Nej, tyvärr. Jag är alldeles för nervös för att kalasa. Hönan kacklar både dag och natt. Det är sånt oväsen här, så jag kan inte mjölka. Men det kanske hjälper om jag får lite choklad. Nej, man kan ju inte ge bort allting hur som helst, sa skogsharen Per. Och så gick han för att bjuda grisen istället. Nobel gris som fått medalj och skönhetspris. Sen blev jag döpt till gris Louise. Bjud mig nu på ditt godis. Jag ska ordna med födelsedagskalas. Kalas? Nej, här är så bökigt. Och jag är faktiskt olycklig.
Titta bara, min tjusiga knap på svansen är alldeles borta. Hon var mycket ledsen och förfärligt deprimerad. Ja, men bjud mig på något då, ur ditt stora godisägg. Nej, ingen present, inget godis, sa skogsharen Per. Men vem ska jag bjuda nu då? Vem? Ja, vem? Som gillar ost och gamla krus, för där kan man gömma sig. För katten som förföljer mig. Jaga mig hela tiden. Katten är jättedum. Jag är alldeles för rädd för att gå på fest. Pepmusen. Jag ska aldrig mer bjuda dem på kalas, tänkte skogsharen Per och grät. Vinden såg honom. Nå, frågade vinden. Hur många kommer till din fest? Det var ingen som kunde. Kalkonen var för upprörd och hönan för ledsen. Kon var för nervös och grisen för knorrlös. Och katten för hungrig. Och musen för rädd för att gå på något kalas.